Helt bara så vloggar igen. Jag hänger med min pappa, pappa just nu faktiskt. På min första semesterdag faktiskt. För jag är, han är att jag följer med här för att jag ska, alltså när man tankar bilen. Det är därför egentligen. Och sen ska jag och min pappa åka till affären och köpa chips faktiskt. För att min mamma skrev till mig nämligen om det. Så vi ska ha på mig min sommarkläder på mig. Jag ska det upp till här sen när jag kommer hem sen. Men jag passar på att det är just nu. Jag har sol här på håret. gardinlugg. Eller ja, gardinlugg. Ja, men jag har såklart att gå här. Men just. Nej, men som jag sa där. Att min vlogga kommer att vara. Som jag sa precis att jag har den här på mig. I samma just. Faktiskt. Men det här är om detta, så jag sa precis just att jag är med pappa faktiskt, eller att jag hänger med pappa just nu faktiskt. Faktiskt. Nästa dag då är jag away att göra. Jag tänker bara nu. Ja, Ica blir helt väl. Det är nu. Victoria ska följa med sin pappa för att köpa så här. Victoria ska följa med sin pappa till Ica för att köpa chips till ikväll. Missa den här vloggen. Det var sant, för det ska också jag grundplanera helt enkelt. Och min vlogga kommer faktiskt. Så missa det här. Missa de här vloggarna i alla fall. Missa de här vloggarna. Just nu är jag stenkullad just nu. Jag håller på att tanka bilen faktiskt. Så att min vlogga kommer det faktiskt. Så kika in den här vloggen och nästa vlogga också. Vi ses då. Puss, puss, älskar.